Så, nu spelar jag alltså in det här ljud och det som syns på skärmen. Om ni blev någorlunda klara med det ni gjorde på labben så borde det se ut ungefär så här. Ni har lite mätvärden i kalkylbladet. Jag hittade på några bara. Ni har markerat dem, högerklickat och valt skapa lista med punkter för att få punkterna och en lista med de punkterna. Sen markerade jag alla punkter och valde bort att visa etiketten så att jag slipper alla såna här A, B, C, D på dem. Jag har högerklickat på bakgrunden, valt ritområde, gått in på axlarna och valt att skriva in namn på axlarna så att man får etiketter för dem. Jag skrev in ett kommando. Regression lin, lista 1. Då hittar den här räta linjen. Jag drog ut från algebrafönstret, så drog jag bara den ut hit och släppte. Då fick jag en text där. Sen klickade jag på den här ABC-knappen. Klickade här och så fick jag upp en dialogruta där jag kan skapa vilken text som helst. Så skrev jag bara en liten rubrik. Så. Ungefär så långt har ni nog kommit. Sen skulle ni spara det där till YoGebraTube. Och då går det till ungefär så här. Helst ska man då vara inloggad, så jag tar och loggar in på mitt konto först. Ska vi se. Se om det där var rätt. Ja. Okej. Nu kan jag välja exportera dynamisk arbetsbok som webbsida. Och så kan jag skriva någonting. Jonas mätdata 2015 09 02 eller något sånt. Om jag vill kan jag välja att skriva saker över eller under, men det kan vi strunta just nu. Så väljer vi ladda upp. Då kommer den där att visas här. Så väljer jag bara fortsätt. Här kan man om man vill ställa in språk och ålder och lite såna här saker. Det här kanske är från 15 år. Man kan också ställa in söktermer och då skulle jag faktiskt vilja att ni skriver samma sökterm. För då kan jag hitta alla era samtidigt. Så då föreslår jag att vi skriver roden. NA15. Fysik 1 i ett ord som sökt här. Skolan, klassen, ämnet. Roden är 15 fysik 1. Och det här spelas in så ni kommer ihåg det sen. Och så vill man att det ska vara offentligt och så sparar man. Då kommer man till den här sidan. Om man vill kan man ju sen göra ett bokmärke på den sidan, så kommer man direkt dit. Annars så kommer det här ligga bland era grejer på ert konto på YoGebraTube. Och om jag vill nu så kan jag lägga till det i en YoGebra-bok. Och det kan vi göra. Nu har jag redan massa YoGebra-böcker. Er lista kommer vara tom där. Men längst ner så står det i alla fall
skapa en ny. Så skapar vi en ny. Och den kan ju få heta Jonas fysiklabbar. Om man vill kan man skriva någon beskrivning där, och man kan göra, lägga till samma tag här. Roden NA15 fysik 1. Ja, den dök upp där för vi hade skrivit den förut. Spara. Om man nu visar den här boken, så kommer den att innehålla precis det här bladet då. Och klickar man på det så får man upp den här. När man tittar på någon annan som är offentlig sådär, då kommer det också finnas något alternativ med dela den här eller ladda ner. Så brukar stå längst ner. Men så där gör man ungefär för att skapa en yogabok, lägga upp det. Och vi kanske inte kommer att göra det på varje labb, men jag vill att vi har gjort det här någon gång åtminstone, så ni vet hur det funkar. För här kan man också lägga upp då sina mattegrejer och sånt. Allt man gör i Yogibra kan man spara på ett ställe på nätet på det sättet.